Oui. Om du vill, du kan ringa din mamma. Eller pappa eller någon. Alltså om du vill. Vilka är de? Fem killar som... De vill att vi ska ringa till polisen. Fem killar som har sprungit efter er? Ja. Okej. Okay. Och där ropar du så här dumma saker på spårvagnen och... Nu sprang de... Jag hör inte vad du säger. Nej. Yeah!